Hej Martina och Hans, idag är vi tillbaka med en ny video om tvillingsjälar. Vi får ju lite förfrågningar ibland just kring det här temat tvillingsjälar, det är ett stort ämne. Så idag tänkte vi prata lite mer om tvillingsjälsresan och olika utmaningar som kan uppstå. Och om du har hittat hit och du känner att du tycker det är spännande med just själsliga relationer, andlighet, alternativ hälsa eller astrologi, så bli väldigt gärna prenumerant på vår kanal så att vi kan nå ut till fler personer med vårt arbete, och glöm inte att trycka på gilla-knappen om du tycker det här är bra. Vi ses strax. Så, innan vi kör igång så vill vi också passa på att säga att vi har ett speciellt erbjudande inom astrologi den här veckan. Och det här erbjudandet har vi bara just den här veckan med tanke på de stora astrologiska event som äger rum kopplat med Pluto och Saturnus. Så är du intresserad av din själsliga utveckling och kanske lite nyfiken också på astrologin och hur den kan hjälpa dig, så kommer det finnas information om det här erbjudandet lite längre ner under videon tillsammans med lite andra olika typer av erbjudanden. Det kommer också stå lite hur du kan hitta till våra tjänster kopplat just med tvillingsjälar. För det är ju så att vi är tvillingsjälar, vi jobbar mycket med tvillingsjälar och vi har jobbat jättemycket på den här resan med våra egna processer kopplat med det här temat idag. Så är det så att du känner att du tycker det här är intressant eller att det är någonting som du själv kämpar med och upplever att du behöver lite mer, kanske individuell hjälp eller hjälp på djupet, så har vi en hel del tjänster just för er tvillingsjälar. Så vi ska prata lite om det här idag, bland annat om chaser and runner. Det är ju så att ni som är på er tvillingsjälsresa har säkert kommit i kontakt med det här begreppet, och ni som just har kommit in på det här kommer garanterat kanske läsa om det här begreppet eller höra talas om det, för det är väldigt starkt förknippat just med tvillingsjälsresan. Så runner och chaser, den här dynamiken, vad det egentligen handlar om är att ni kanske upplever det rent praktiskt som att den ena jagar och den ena flyr. Det är det man brukar läsa om. Så en kanske vill väldigt mycket medan den andra kanske flyr undan. Det kan också visa sig genom att en kanske är mer öppen och känner väldigt mycket medan den andra kanske är lite mer nedstängd. Ofta har det här en stark koppling med det feminina och det maskulina, där den med mer feminin energi känner av den här tvillingsjälskopplingen starkare i början. Det behöver inte alltid vara så, men det kan vara så. Att den med mer feminin energi, oftast kvinnan, känner av den här connection starkare eller mer påtagligt eller på ett annat sätt än den med mer maskulin energi. Det här kan se väldigt olika ut och vi kommer gå in lite mer på det alldeles strax, det här med att det finns så mycket olikheter också mellan tvillingsjälar. För det är så lätt att kanske läsa någonting på internet, så ser man att ja, men så här är det för alla tvillingsjälar, så här gäller det, så om inte det här passar in på mig så kan det inte vara min tvillingsjäl och så vidare. Så ett tips är att fastna inte för mycket i olika texter om hur det ska vara eller sådana här generella slutsatser om tvillingsjälar, för att är det någonting som vi har märkt mycket under den här resan, det är att det ser väldigt olika ut med de här processerna för alla människor, precis på samma sätt som det ser olika ut för alla er som är på er andliga resa. Så alla ni som kanske är inne i den här uppstigningsprocessen kommer ju uppleva den på helt olika sätt beroende på vad ni har med er, beroende på kanske uppväxt, tidigare liv, själsligt ursprung och så vidare, så att det ser helt enkelt väldigt olika ut. Men för att återkoppla lite till det här med runner och chaser, egentligen så handlar den här runner-chaser-dynamiken om samma sak, eller det bottnar i samma sak, nämligen rädsla. Så det finns en grundenergi eller en grundrädsla som gör att båda tvillingsjälar faller in i de här olika typerna av mönster. Så en person kanske känner väldigt stark kärlek eller en väldigt stark koppling och kanske blir väldigt intensiv i sin energi, kanske flyr bort lite från sig själv, medan den andra personen kanske får upp mycket rädsla och flyr bort från sin tvillingsjäl, men egentligen också från sig själv. Så det som händer är att båda egentligen mer eller mindre flyr från sig själva. Det är också viktigt att bli medveten om det, att allting som du upplever på din tvillingsjälsresa är egentligen en spegling av dig själv och
resan med dig själv. Så bara ta in det här lite grann, att allting som är i din tvillingsjälsresa speglar också det som du bär på inom dig själv. Och det är det som är så speciellt och också speciellt utmanande för just tvillingsjälar, att man speglar varandra så otroligt starkt. För vi speglar ju varandra i alla relationer mer eller mindre, men det som är väldigt unikt med just tvillingsjälar, eller väldigt starka själsrelationer också, är just att det blir en väldigt stark spegling, vilket skapar väldigt mycket trygghet och så vidare. Det är också viktigt att veta att det är en del av det högre syftet med den här dynamiken som uppstår. Det finns en mening med det, och det är för att båda ska komma i kontakt med vissa typer av känslor och läka det här. Så det är ingenting som är fel eller konstigt, utan det är en del av den här dynamiken som uppstår och som ska uppstå för att vi ska komma i kontakt med vissa läkningsprocesser i oss själva. Och det är ju så att vi kommer inte bara i kontakt med vår egen problematik, utan vi kommer i kontakt med att känna av kanske vår tvillingsjäls problematik. Vi kan känna av saker från vår egen uppväxt, och vi kan också få upp väldigt starka energier kopplat till trauman från tidigare liv. Så alla de här komponenterna gör ofta att det blir extremt utmanande när tvillingsjälar träffas, speciellt om det finns mycket, mycket saker bakåt i tiden. Ja. Ja. Sen nämner vi också det här med tvillingsjälar, att det är en problematik som inte alla faktiskt känner till. Så är det att du känner, jag har allt det här i mig, men jag vet inte om jag är en tvillingsjäl eller inte, så passar också den här texten, den här informationen, den här videon väldigt, väldigt bra. För att det är så att de mesta vet ju inte om det här från början, utan de har den här dynamiken och run and chase, de fattar ingenting och tycker att det är väldigt, väldigt jobbigt. Jag har bara sista två dagarna varit i kontakt med personer som är tvillingsjälar och upplever just den här annan tjejsdynamiken och drar sig hårt, håller på att bli helt galna. För de tvekar, är jag en tvillingsjäl eller inte? Och det är ganska svårt att avgöra, men är jag det eller inte? Och hur ska jag hantera det här? För det kommer upp så mycket triggers relaterat till den andra personen. Ibland tänker jag, men jag absolut inte kopplar med det här, men då kan det vara det. Att du verkligen är kopplad. Skillnaden mellan att vara en tvillingsjälsrelation är kanske inte, om man ska säga lite mer åt det karmiska hållet, överlag är det att tvillingsjälsrelationerna är extremt utvecklande. Så någonstans om du hittar att jag utvecklas i det här, fast det är, jag ska säga ett ord som man inte ska säga, men tufft helt enkelt, då är det ofta en tvillingsjälsrelation. Så man känner att man är på väg någonstans, man utvecklas, man kan känna mig, jag tycker så jobbigt med den här personen, men i sig själv känner man att det sker en enorm läkningsprocess, då är man ofta på den här tvillingsjälsresan. Precis, man mer eller mindre tvingas in i väldigt mycket utveckling, medan i väldigt tunga karmiska relationer så är det också väldigt utmanande, men man kommer inte liksom loss, utan man faller mer tillbaka kanske i gamla mönster, man faller mer tillbaka i det här gamla och är kvar väldigt mycket, medan i tvillingsjälsrelationer så är det så mycket starka processer och energi som gör att man liksom tvingas in i den här utvecklingen på ett annat sätt. Och är det detsamma då för alla tvillingsjälar? Ibland hör man om personer som säger att de är tvillingsjälar, vilket de säkert är, som känner att det är inte alls på det här sättet, jag känner bara den här kontakten och det är till och med bara romantiskt. Och vissa säger att det här är ju absolut det värsta jag har varit med om, jag står inte ut överhuvudtaget. Och nej, det är inte så att alla tvillingsjälar har exakt samma uppgifter, utan vi har alla olika uppgifter och utmaningar. Vi har olika mission beroende på liksom konstellationen och hur vi har kommit ner här på jorden. Så att det finns ingen exakt, vad ska man säga, en information eller exakt hur det ska vara. Och det som också är intressant är att många då hamnar då kanske hos en så kallad vanlig terapeut och får information, men det här ska du bryta, eller det här ska absolut vara ihop med och vad det är. Men man ska behandla det här, i alla fall ge det mycket tid och respekt. För att när du hittar hur det här är uppbyggt för just din tvillingsjäls konstellation, så bör man förstå hur man behöver möta det här. Och för vår del är det ju detta liv och tidigare liv, även det kollektiva, för andra människor är det lite annorlunda uppbyggt.
så att man inte bara slänger bort det eller tar till sig det och inte verkligen tittar på vad det är. För mission, det är ju så att man bearbetar saker i sig själv i förhållande till sin tvillingsjäl också, kollektiva bland annat för oss. Och då när man gör det så kommer vi kunna forma saker, i det här fallet faktiskt tjänster, produkter och utvecklande videos för att kunna hjälpa er på den här resan. Och det man inte vet om själv, det har man inte egentligen rätt att bedöma om andra människor. Det har inte vi rätt att göra för någon annan och de har inte rätt egentligen att göra det för oss eller på det sättet. För att man vet ju bara det man har i sig. Men det man kan säga om den här tvillingsjälsresan, att det finns, man kan säga, tre huvudkategorier. Och en är, som vi har uppfattat, de vi har stött på mest då, och det är för att vi har den typen av utmaning och kunna hjälpa människor. Man träffar ofta på den typen av problematiken då. Och det är människor som kommer från andra planeter, är stjärnfrön, men också har levt många liv på jorden med mycket. Det kan vara trauma, det kan vara övergrepp, men också positiva saker som man får till sig gåvor. Man kanske har jobbat som ett medium, häxa eller något annat i de här liven. Och då har man en kombination av de här sakerna med sig. Känslighet som stjärnfrön och den typ av kunskap och information och sen de här tidigare liven. Så det är en kategori. Överlag har den här kategorin ganska mycket utmaningar, måste vi säga. Så det brukar inte vara så här bara wow, nu dansar jag ner på jorden, utan det är den här kombinationen bara wow. Sen har vi en annan kategori som inte vi har kommit så mycket i kontakt med i vårt arbete, men vi vet att de finns där ute och det, man ska inte förringa någonting överhuvudtaget, utan det är en annan kategori och det är människor som går direkt ner från sin stjärnfrö, jag ska säga status, men från sin stjärnfrö bakgrund. Mycket gåvor, mycket det här kärlek, free spirit, och så kommer de ner på jorden. Och inte haft den här problematiken med tidiga liv, karma kanske på samma sätt. Och kommer ner och bara säga, wow, vi har hittat varandra, vi kör, it's love in the air. Och det är också en fantastisk grupp som kan hjälpa människor just med den här bara ren kärlek. Nu är det ju ganska konkret så och så, men det finns ju jättemycket grader här emellan så att man inte ser, så är det och så är det. Men vi har sett att det finns människor som är tvillingsjälar och har den typ av dynamiken, och då har de sina människor, sitt mission de ska hjälpa. Och sen har vi den tredje kategorin, och det är folk som har kommit direkt till jorden. Så de har liksom fått sina första inkarnationer på jorden, och då har man kanske inte den aspekterna, det här med stjärnfrön. Du kanske inte känner igen dem, men jag är inte ett stjärnfrön. Vad är det för konstiga saker ni håller på att snacka om? Utan man har med den här jordiska energin, men man har ändå tvillingsjäl. Och då kan det vara mer kanske att man möter det här från tidigare liv och utmaningar i vardagen, men inte så inne på det här, vad har hänt som starseeds och hur fick jag ner mina nedladdningar därifrån, och man fattar inget om det. Så att det är också en kategori som faktiskt kan hjälpa väldigt mycket människor på jorden, för att vi bor faktiskt på jorden och det finns väldigt mycket människor som har mest utmaningar med den jordiska energin. Och ju mer bagage vi har att jobba igenom i dig själv och med din tvilling, desto större utmaningar oftast, men också kan man göra väldigt mycket för andra människor. Och det är ju så här att ibland är det enormt stora skillnad från var du är någonstans och var du ska. Och ju större skillnad från det lågfrekventa, vi säger skam och skuld, till det högfrekventa, ju jobbigare och tuffare är det, men också ju större potential för dig att verkligen göra en väsentlig skillnad i ditt energisystem och hjälpa andra människor som är likasinnade. Så man brukar säga att människor som resonerar med den energin man får bearbeta, de brukar också vara de lättaste människor att hjälpa, för att man känner igen sig mycket i deras problematik. Mm. Precis. Yes. Nu kommer vi till frågan om det är meningen att alla tvillingsjälar ska vara tillsammans i det här livet. Och det här är en fråga som vi får väldigt ofta. Och som när det gäller all typ av andlighet och alla svar man ger så här, så är det alltid, alltid viktigt att veta att det finns inget exakt svar som gäller alla människor i alla sammanhang och så vidare, utan det gäller att ta till sig det som resonerar med en själv.
Och när det gäller det här om alla ska vara tillsammans, så vi har tittat väldigt mycket på det här. Vi jobbar som sagt jättemycket med människor som är på den här resan. Vi får mycket hjälp och guidning av högre guider. Och vår bild av det här som vi har fått fram under de här åren, det är att det är inte meningen att alla ska vara tillsammans i det här livet. Men det innebär inte att det inte kan bli så. Det är inget fast på det sättet. Mm. Att det är ingen som säger att nej, ni ska inte vara tillsammans det här livet. Ni får inte vara tillsammans här livet. Däremot så kan det vara så pass mycket utmaningar, eller så mycket blockeringar, eller så mycket saker som kommer i vägen och som faktiskt gör att man inte kan vara tillsammans i den här livstiden. Så det handlar mer om att när vi har mycket utmaningar och när vi har kanske, vi ser att båda har väldigt mycket utmaningar, man kanske har haft en tung uppväxt och man har jättemycket utmaningar, man kanske har svårt att ens vara i samma rum och så vidare, då är sannolikheten kanske större att ni jobbar igenom mycket det här livet och sen kanske ni är tillsammans i ett annat liv eller på en annan plats eller vad det än är meningen. Så det finns inget exakt att nej, det är inte meningen eller nej, det är meningen, utan det handlar mer om också vad vi själva är beredda att göra i den här processen, vad vi är beredda att möta och läka oss själva. Så självklart, ju mer båda jobbar med att läka i sig själva, desto större är sannolikheten att man kan vara tillsammans på ett fysiskt plan om man vill det och om man känner att det är det som är syftet och meningen och så vidare. Och sen är det också så att det är viktigt att veta att allting när det gäller läkning, allting syns inte på ett fysiskt tredimensionellt plan. Så det kan vara så att du jobbar jättemycket på ett fysiskt plan med att lösa upp saker, du jobbar mycket i den här tredimensionella världen, du jobbar mycket med egot, kanske rädsla, trauma och så vidare, och du tycker att din tvillingsjäl gör absolut nada. Men då kan det vara så att din tvillingsjäl kanske jobbar jättemycket på ett högre plan. Han eller hon kanske jobbar på ett annat plan med att lösa saker som man kanske inte är medveten om här. Så därför kan man aldrig säga exakt att den gör si och den gör så, utan allting är en resa som sker på lite olika stadier och så vidare. Däremot om det är så att du kanske känner jättemycket så här koppling med din tvillingsjäl och den här personen inte liksom kan eller vill ha kontakt, och det går liksom många år och man känner att det finns liksom ingen form av samarbete eller förmåga att kommunicera någonting, då kan det såklart vara så att den andra personen kanske inte helt enkelt är redo att möta dig i det här, och då kan det vara svårt att göra någonting på ett fysiskt plan. Men alla tvillingsjälar kommer vara tillsammans förr eller senare, oavsett om det är det här livet eller om det är ett annat liv. Så på något sätt så kommer ni vara tillsammans, och ni är redan tillsammans i högre dimensioner. Det är också viktigt att veta det, att det här med separation finns bara i lägre dimensioner. Det finns i den här tredimensionella världen, i universum på ett högre plan, så är ni alltid sammanlänkade och sammankopplade. Och då kommer vi gå in lite mer på också strax hur vi faktiskt har den här kopplingen med vår tvillingsjäl. Det är också viktigt att veta det, som sagt, att när vi möter vår tvillingsjäl så speglar din tvillingsjäl allting som du bär på. Så när du möter din tvillingsjäl så möter du dig själv. Så det som du upplever att du behöver läka i mötet med din tvillingsjäl är alltid sånt som du behöver läka i mötet med dig själv. Så det finns egentligen ingen åtskillnad här, utan din tvilling visar dig exakt vad du behöver läka i dig själv. Det är därför som det här blir så smärtsamt. Mm. Därför att vår tvillingsjäl kommer åt vår djupaste smärta. Det kommer åt rakt in, pang på, därför det blir så smärtsamt. Det är därför vi har haft kontakt med folk som har träffat sin tvillingsjäl och faktiskt gått direkt till psyket efteråt. Mm. Vi förstår vilka starka processer det här kan sätta igång. Det behöver inte alltid vara så drastiskt, men det kan vara. Så var medveten om att den smärtan du möter med din tvillingsjäl är smärtan du bär på i dig själv. Alltid. Sen kan det här se ut på olika sätt, och det betyder inte att du kanske agerar på samma sätt som din tvillingsjäl, eller att du har precis samma fysiska eller praktiska erfarenheter eller utmaningar, men det ligger en grundenergi i dig som matchar det här som händer, så att du ser att det är hela tiden en koppling med dig själv. Och det är när du själv läker de här bitarna i dig själv som dynamiken ändras mellan er. Så när du läker det här i dig själv så förändras energin i mötet med din tvillingsjäl
alltid. Det kan inte bli på något annat sätt, därför att energin kommer att förändras när du jobbar med det här, och förhoppningsvis den andra också jobbar. Men det räcker med att du jobbar med den här energin så kommer den ändras på ett eller annat sätt. Så det handlar jättemycket om att gå in i läkning i dig själv och att titta tillbaka till din gudomlighet, din högre frekvens, din koppling med universum, ditt högre jag och så vidare. Och att också veta att på ett högre plan så är ni alltid sammanlänkade. Ja. Det var intressant när du nämnde att han, och det är faktiskt så att ofta är det med maskulin energi och överlag män då som har kanske med att nej, det här tar jag inte tag i, utan på något sätt fly bort i varandra. Men det kan vara precis tvärtom att en kvinna. Men det är tufft då, men båda behöver gå in och jobba. Så att, är ni tvillingsjäla och ni har någon typ av kontakt, att gå in och jobba båda två, oavsett vad det är för problematik, så blir det här väldigt, väldigt bra. Bara säga en sak innan Hans hoppar in på nästa, det är att de här videorna gör vi väldigt mycket utifrån vad vi märker att det finns utmaningar. Så skriv gärna i kommentarsfältet bara om det är någonting som ni upplever som problem eller utmaningar kopplat till allt det här, så har vi också möjlighet att ta upp det i nästa video om tvillingsjälar. För att vi tittar mycket på vad folk har för utmaningar och så sätter vi ihop videos utifrån det. Absolut. Vi går in på nästa punkt, och det är koppling mellan tvillingsjälar. Liksom, vad är det för koppling? Hur är det här uppbyggt? Och vad vi har sett och känt in, kan vi säga att ni är helt enkelt, det är det att det finns en koppling med universum själv. Man kan kalla det Gud, det är olika namn, alltet. Och det är det att från början då så har det skett någon typ av överenskommelse med universum, där den här själsstrukturen har skapat med tvillingsjälar som sen separeras. Det finns en koppling, överenskommelse, där man vet att man kommer att gå ner som tvillingsjäl, och man håller sig öppen för den kommunikationen med universum om hur jag ska gå tillväga och hur det här ska ske. Det här kommer att ske på olika sätt, och vissa av er kanske har jättemycket kontakt med universum och ställer frågor genom kanalisering bland annat, och andra inte. Och det är ingenting som är fel, men det finns den här kopplingen, du har den här kopplingen att tillgå. Det finns mycket gudomlig energi du kan använda för healing, medialitet, allt vad det är. Så den kopplingen, den kan inte tas bort, den kan inte förstöras, och den är alltid, den är, och den är inte negativ, den är ju positiv, men den är en balanserad energi. Sen har vi också en annan del, och det finns en koppling mellan det högre jaget hos båda tvillingsjälar. Så på något sätt har man ett mer gemensamt högre jag. Sen har jag mitt ego, och egot är inte titta här jag, utan egot är vad vi bär på för utmaningar och problematik i oss själva. Så jag har mitt och Martina har sitt. Och sen har vi det här högre jaget, där vi har en typ av gemensam mission och sanning. Men på grund av vår ego så kommer vi tolka det här på lite olika sätt. Och då gäller det att ha kontakt med sitt, det här högre jaget, och komma överens på den nivån hur vi ska lösa upp det här på något sätt, så att vi frigör oss från det här egot, så att vi kan göra saker tillsammans. Så att jag kanske har en idé hur det ska vara det här med man och kvinna, och Martina har en annan idé hur det här ska vara med man och kvinna. Och vårt högre jag vet egentligen svaret. Och sen bearbetar vi det här hela tiden, frigörs från det här egot, hur jag tycker och hon tycker. Och sen till slut hittar vi faktiskt en balans där vårt gemensamma högre jag säger, så här är det, poletten faller ner. Och det här är en process som hela tiden den fortgår. Så då tänker man, nu är vi klara. Nej, och då kommer nästa ämne, nästa grej att rensa. Och det är som att gräva djupare och djupare. Vi ska säga att det blir på ett sätt mycket lättare och lättare. Vi hittar mer, ännu mer kärlek mellan varandra och ännu mer balans. Men när man ska gräva djupt, då kan det vara precis som bortblås. Man tänkte, allt det här jag har bearbetat och läkt i mig själv, men vad har hänt med det? Och det är bara för att man går djupare och djupare i den här problematiken. Och det är viktigt att veta. 3, 4, 5 år, 10 år. Det här kan komma upp när som helst. Och det gäller att vara medveten. Det är bara en djupare läkningsprocess som vi behöver gå igenom. Så det är extremt viktigt. Och
det kommer alltid ske läkning. Så när man jobbar med sin tvillingsjäl medvetet kommer det ske läkning. Problematiken är när man läker så får man upp gamla känslor, energier, tankar och även beteendemönster. Och det är svårt att särskilja på vad som är på väg in och på väg ut. Överlag, om man har en diskussion om det här är med sin tvillingsjäl, så sker läkningen utåt. Och känner bara, jag klarar inte av livet, jag klarar inte av den här personen bredvid mig. Så beror det på att du håller på att läka sådana här känslor. Så att det är också bra att kunna lära sig känna in, kanske med en pendel, känna in i det här känslor, information eller låsningar på väg in och på väg ut. Och på väg in oftast inte, för det ska ju vara kanske något man är med om som låser. Men det här är ofta en läkningsprocess och det är väldigt svårt att missuppfattas även fast man är väldigt medial. För man upplever ju känslorna i stunden och det är tuffa grejer. Men till slut så kommer det här bli en balans och då kan man faktiskt hjälpa jättemycket människor omkring sig. Att göra upp med det här egot som ställer till det så mycket för oss. Men vi har ju alla ett ego, vi kommer alla ha det. Men just det här obalanserade egot som faktiskt gör saker för att dölja saker som vi faktiskt behöver läka för att bli vår bästa sanning. Allt det här är ju för att bli den vi ska bli. Och det är en fantastisk resa. Precis. Det är en fantastisk resa. Mestadels. Mestadels. Nej, det är en fantastisk resa. Så egentligen så kan man ju se det så att vi har vår kontakt med universum och vi har vårt överjag, högre jag, där vi är liksom sammanlänkade. Och sen är vi separerade genom våra egon här som människa och människa. Så här är vi separerade, här är konflikter, här är det tjafs och olikheter och allt vad det är. Och sen när vi kommer upp så finns det en gemensam harmoni och balans. Och ju mer vi läker det här med våra egon, desto mer kommer vi upp och båda är i kontakt mer utifrån de här höga energierna, vårt högre jag. Det är det som är den här slutgiltiga union, eller slutgiltiga kanske inte är, för man kan jobba säkert vidare med det, men det är det som är union, när vi har läkt så mycket i oss själva, det här feminina och maskulina, inre barn och så vidare, så att vi känner att vi är mer utifrån vårt högre jag och vår högre energi än nere i de här ego-strukturerna håller på att härja. Så det var allt vi hade idag om tvillingsjälar. Och som sagt, skriv gärna kommentarer om det är någonting som ni känner att ja, men det där skulle jag vilja veta mer om eller förstå mer om, så ser vi till att vi också tar med det i antingen nästa video eller inom en snar framtid. Jag ska bara säga det, för er som inte upplever att ni inte tvillingsjälar har mycket utmaningar i de här områdena, så kan vi också hjälpa er jättemycket, för att det är länkat allt det här, skärmfrön, gamla själar, högkänsla, det är länkat, så det är inte bara det här enbart för tvillingsjälar. Så det här resoneras kanske med också, och då kan vi hjälpa så mycket på den här resan. Absolut. Så vi önskar er en helt fantastisk helg och så ses vi snart igen. Hej då. Hej då.